Pig. Whip. Pig. Whip. Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt här på vår kanal. Ja, den här pistolen är ju ganska nice faktiskt. Vi sitter inne i en... Oh! Här! Vapen! Eller jag menar... box. Vapen. Oh! Jag fick en ny burst carbine! Ja, jag fick en yxa. En ny burst carbine. I got two burst carbines now, man. Hör du min besvikelse? Ja, jag hörde faktiskt. Jäklar. I got two Och en mace fick jag förut. Jag ställde också. Vi är ju på Venice Beach. Oh, den här var. Och chilla lite. Det är vi faktiskt. Tell Alex his gym buddies are dead for good. Låt dem oss, men det är väl åt andra hållet, är det inte det? Det är nog åt andra hållet där. Låt dem oss. Det var jag. Ja, jag förstod väl det du. Ja, free sample. Här finns det är väldigt glass. Mycket bränsle som ligger. Ja, jag vet inte. Hade det varit så en zombieapokalyps? Folk hade väl... Tagit det först, typ. Ja, fast å andra sidan så är det väl kanske ingen som vill gå in här på Venice Beach och plocka bränsle när det är tusentals zombies här. Det känns som väldigt konstig prioritering. Ja. Okej, okay, nu ska vi snacka med... snicksnacka med Alex då. Det här känns ju som ett ställe där det finns goda saker. Aj. De är väldigt tåliga. Ja. Väldigt mycket skott för att få ner två stycken. Jag vet inte om jag tycker om det. Ja. Det var väldigt lite loot här, Chris Hippit. Ja, det var extremt lite loot. Jag ber om det var väldigt high risk, low reward. Ja. Fint. Här är någonting. Kan du släcka den här skiten? Om du kissar på den. Nej, kanske. Vänta. Kolla. Ja, du har ju chemical bomb. Exakt. Den här killen. Ursäkta, mår du bra? Ah, vadå? Bra där, Chris. Svippigt då. Ja, gäller att tänka till med huvudet, va? Det är synd att din mors var frisör. Nej, men hon jobbar extra som det, så idiotjävel. Här finns det något. Deep cut safe. Needs deep cut safe. Det är mycket så här att du behöver den här koden, du behöver den här nyckeln. Du behöver, jag tycker det är nice för då behöver man hitta specifika mombis. Mombis? Zombies? Som springer omkring där ute i världen liksom. Eller? Ja. Jag högg dig rätt i... Ja. Jag skönde den där. Bra. Aj, yeah. Jag hittar mig själv. Åh, oh, jävlar. Det är en skallig zombie med rutig skjorta. Ja. Äldre du bara lämna mig här! Nej, det gör jag inte. Jag står utanför och tittar. Ja, jag hittar en hammare. Fan, vilken grej. Här är något. Secret stash. Bet you're using it now, Hajo. Vart secret stashen då? Jag vet inte. Kan man kolla någonstans på secret stash? Det var väl bara, vad heter det? Kassaapparaten. Jaha, nej, inte fan, var det det? Var det det? Inte. Här är, det ska vara en, nej, bakom oss är det en fuse. Ah. Undrar om det var där kanske. Vi har ingen fuses. Jo då, jag har. Ja, du har. Okej. Okay. Då är det rätt. Så. Snyggt. Här var det glass. Wow, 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 magletracker. Vad händer? Han kom från taket. Nej. Jo. Hur fan fick han plats där uppe ens? Ja, det vet inte jag. Tasty donut safe store. Okej. Okay. Spicy runner! Spiky. Ja, okej då. Nästan samma sak. Ja, han har fan med gått in i något nu. Han har gått in i vägg. Vi är snart fram va? Ja. Ja, det är väl någon fuse här som sagt. Ja, just det. Det var den vi ville ha. Aj, aj, jag hittade igen. Där är en fuse. Här.
Herregud. Åh, jädra, det var brandmän du. Ja. Skulle gissa att de är immuna mot eld kanske? Kanske det, kanske. Ja, vi testar. Undrar om de gillar pipe bombs. Ja, jag gör inte det. Så. Här kommer den till. Det är ett problem. Fixar det du så lotar jag. Nej, han får el i sig. Ja, bra. Hur stänger man av vattnet här då? Kan du stänga av vattnet där inne? Här har du batteri. Tack. Jag stängde av elen helt enkelt. Aj! Jag dog av elen. Nej, men Chris. Jag försökte ta upp den och den var inte, det såg ut som att den hade slutat ela med den. Kom och ta upp mig. Ja, jag försöker, men jag har ju fucking Big Boy här också. Hallå, så. Hoppa. Ligger där och låter dig. Thank you very much. Jag gör vad jag vill. Du ska hoppa när den kommer, vill du, va? Ja, men jag har en explosiv tunna i rumpan också. Åh, herrejävlar. Fattar när den händer? Det här. There was a firefight! Ja, yeah. Bakom dig fick en. Ser du? Åh, den slägger. Ja, titta där. Hej, hej. Nej, nu går jag in och lotar här, fan. Det tycker jag är rätt effektivt. Hey! Hunting knife. Helt bedrövligt. Använder aldrig. Använder aldrig. Helt bedrövligt alltså. Nu kan man collecta infected flesh. Ja, hur fan gjorde du det? Ja, det droppar ibland. Jaha. Oversized arm bone fick jag. Det var för att göra sina egna saker, va? Det var det. Ja, exakt. Ja, vad fan? Kan inte du bara dö ut det där? Okej. Okay. Grejen är att det är så mycket att loota här. Att jag har svårt att fullföra vårt uppdrag. För jag vill bara liksom, du vet, loot it up. Jag antar att vi ska hoppa in här igen då. I think so. Inget nytt till mig. Han tar en sån här. Done. Ja. You're done? Dylan almost had me well done. It's just a crime against the state. Det var de lite roliga. Roligt och roligt. I think I got it all. Ooh. I saw a real break. Ska vi prata med mannen? Alltså. All done. Both of them? Yep. Was it, you know, respectful? Oh, absolut. When I got there, you don't want to know what a friend of mine was doing to him. And Dylan, he kind of exploded into a literal rage inferno. I took him down. It wasn't pretty. Told him not to skip leg day. Every time. Hey, it's about you guys now. You're survivors. You'll be okay here, but don't you want to come with? Sirline Hotel. Beds, meds, an actual doctor? Barbed wire, death pits, thousands of zombies? Nuh-uh. Maybe some other survivors come past and we can help them out. The Blue Crab, success story of the zombie apocalypse. No. Well, how do I get to the Sirline anyway? Get into the big army base on the beach. Okay. Take a quarantine corridor to the lifeguard tower. We can do that. Inga problem. Got it. You three look after yourselves. Inga problem. Där fick vi massa goda saker. Level up. New Slayer card unlocked. Undrar vad det fick där då. Här. Got a limb thing. Maim a zombie to regain health. Det är trevligt. Oj, här finns ett svärd som kostade 0. Det köper jag. Oh! Den låstes upp nu för mig med. The red demise. How about yes? Can I upgrade it? Yes, I can.
Ska vi se. Rare cremator mod fick jag också. This is LA. We've all felt stronger. Sälja. Sälja. Hell? Death wish? I think it was just so that afterwards she could ask. Det är bara att sälja all skit som man inte använder nu. Check. Tänker jag. 13, 12. No shit, man. We're living them. Så, tror jag att jag har det jag vill ha. Det här svärdet också ska vi pimpa. Violent! Killing us all begives a moderate damage boost. Undrar om det är värt att ta den. Ja, den var låst på den i försök. Rare melee cremator mod. Aha, så den är rare, men den kostar mer att lägga på. Ja, den gör väl ännu mer damage. Ja. Ja, gives moderate damage boost också. Cool. Unstable. Oh my god, vad mycket nytt och grejer, vad mycket god saker de hittar på här nu då. Limb damage and durability. Durability and force. Yeah, I'm not gonna miss him. Okay. I have pimped my stuff. I'm ready. Kanske man skulle ta och pimpa den här stora jävla yxan man har också. Rare melee puncture. Jag har spikat på mitt vapen. Holy shit alltså. Okej, du ska väl se. Det är kul att du kan bli lycklig. Var skulle du göra ut? Har du gjorde du pistolkulor? Nej, det gjorde inte. Tänker det kan vara bra. Ja, jag har till de flesta vapnen lite grann i alla fall. Ja, nu var de slut. Gulligt. Ja. Sorry, men jag måste bara göra en sak till här. Okej. Okay. Ja, jag fick ju ett extra vapen förut. Ja. Säljer vi det här i. Som var mycket bättre än jag hade. Jo, det är klart så fan. Jag har ingen gunpowder och pimpar den här skiten nu. Min dumme är väl. Ja, och så sålde jag den andra. Smart där, Whippet. Smart. Jag behöver 9 gunpowder för att pimpa den här. Mm. Vad är det här då? Ersol. Men det finns ju hos traders också ganska mycket saker att köpa. Alltså... Yeah. Typ gunpowder och sånt. Very well. Let's go. Vi ska åt pengar. Det här hållet. Hade du mycket pengar? Ja. Så. Okej, I'm ready. Alltså, när man spelar in avsnitt så försöker man liksom minimera den tiden man bara står och tittar ner i ett bord. Men det är också en del av spelet så man vill liksom inte ta bort det helt och hållet liksom. Den i ryggen. Ja. Vi testar mitt nya vapen här. Sätter du eld på din också? Ja. Det var ju double the damage där. Ja. Bring only what you need, Chris Whippet. Fan menar du? Jag står där på en stor. Ja. Det blir en dag på stranden. Du. Molnen de glider förbi. Oj. Sjunker ner zombies i sanden. Här kan det kommer en stor nisse också. Oj jävlar, de är jättestora. Här, ta den här rätt. Jävla ammo. Undrar man kan... Här är åken! Tänkte man kunde... Wow, där var någon som sprängdes i ryggen på. Vem fan är du? Vart kommer du ifrån? Vad menar du? Du kan klättra! Inte bra. Inte bra alls. Du, det var ju... Två. Inferno Crusher! Jag tror de sprutar eld. Jaha, då är eldpistol inte en bra grej, man tror. Eldpistol funkar inte bra, Viggen. Nej, jag märker det. Poison funkar ganska bra dock.
Ja. Jag litar på dig, Whippet. Kom igen, där har du. Jag löser detta, vet du. Ja, så sköt jag elden då, det var ju dumt. Ändå. Så. Bra där, Whippet. Ja. Duktig kille, så. Tack så bra. Oj. Du, vad loot de droppade. Akta, fick jag. Wow, vem är... wow, här kommer en annan brandman. Det är rätt mycket folk här nu, varför? Ja. Det lät som ett larm som åkte igång, va? Ja. Ja, du tappar benet, vad bra. Ja, ska vi sticka in här, eller ska vi stå ja, här vi ute hela dagen? Ja, vi sticker in här. Här var det öppna dörrar. Inte bra, tror jag. Sparka in det. Det tyder på att skit har hänt här. Och ja, massvis med blod. Inte bra, Figgen. Nej. Ja. Hallå, new weapons and loot? Ja, det borde vara så jävla mycket vapen här nu. Det är lite båtar och grejer. Oh! Är det du som ropar? Nej. Det tror jag inte. Det var en heavy duty kvaste. Ja. Vad ropade jag för någonting då? Jag vet inte. Det lät mer som det var någon i en högtalare, tycker jag. Gunpowder, här är det något. Whip-aloy. El. Fan, vilka jävla båtar det. Ja, jag vill bara ta en sån och sticka iväg. Ja, men lite så känner jag också. Nu är du på den här så är du ju safe. Ja. Här är den. Oh! It's your lucky day. Oh, en pistol, tackar. Ah. Lovely! Men jag menar, här är det liksom... Här finns det ju ingen som kan ta kan en sen. Kan vi bada? Ha det gott, Whippet! Långgrunt. Det är väldigt långgrunt. Det var otroligt långgrunt. Ja, ah, det var bara Invisible Val. Ah. Ja. Ah, ja, coolt. Jag sitter fast. Wow. Jag kommer och slå... Nej, ah, jag kom loss. Det är något som exploderar. Beach Offensive. Override the lockdown somehow. Absolut, men... Inte just nu. Det är looting time just nu. It's looting. Oj. It's looting time. Mannen, ser du på andra sidan där? De som går i vattnet. Ja, det är en annan. Herregud. Okej. Okay. Där är väl någon typ av öppning i alla fall. Vad är det här för något gulligt då? Keycard. Här har ju någon bott. Fan, vart har ni all gunpowder då? Det låg lite, eller jag fick några såna här skåp. Ja, men man vill ju hitta mängder va? Sneaky. Här har du... Ävlar, här har varit fäste. Ja, tjena, det känns som en granat som har... Som tagit, alltså det är massa vapenlådor här. Jag vill bara upp och hoppa med dem. Ja, oh, det går ju faktiskt inte. Nej, lockdown protocol. Inte. Last entry was a Wednesday. Fellow on duty was Hicks. Find Hicks. So, corpse or zombie? Corpse or zombie? Nope. Dog tag ska man leta efter. Ja. Ah. You're not Hicks. Come on Hicks, where you at? Where are you, bruh? Hicks, hello. Not what I need. Någon som har fått hicka här inne. Useless. Jacob Nielpoin. Hicks, här! Yeah. Hicks, lucky number. More of the code. Dogs tagged to complete the... Har vi hälften av koden? Still gotta find Hicks, or at least his tags. And he had a bad time. Party time.
Ah. Toilet. Ja. Här inne är det någon bra. Hitta Hicks! Ja. Hitta Hicks huvud också i mitt knä. Master code complete. Very nice. Jag tog all ammo slut. Nej, det gjorde inte alls. Det var jag som var dum i huvudet. Double tap eller? Ja. Let's go! Vad händer nu? Inte bra. Fight your way back, står det. Okej, okay, let's fight our way back. Okej. Okay. Vi ska in där antar jag. Boom, shakalaka, mother trucker. Ja. Den nådde inte fram. Snyggt, AWP. Här, ta den här och ät. Haha! You're dead. Dead. Vad fan gör du då? Oh, jag gillar inte att mina barn spelar sådana här virusspel, för det är precis som på riktigt. Om ni har zombies i eran stad, då har vi större problem med virusspel, kan jag säga. Vi är svipigt. Jag vill bara säga, aha. Du är här inne och håller på. Okej. Det är för sent. Jävla fyllesnack. Hallå så. Funeral, smuneral. Wow. Ska vi vänster eller höger? Det vet inte jag faktiskt. Nej, det vet jag faktiskt inte. Curveballs! Vi skulle inte vänster, kan jag säga. Fanns det någon loot då? Ja, det fanns lite ammo och gunpowder och kom sånt. Kommer jag? Nu kommer jag! Ja. Oh, grejer. Slayer card. Aha, man kan hitta dem på marken. Turn around, you idiot. Vet du vad? Säg inte till mig vad jag ska göra. Åh jävlar, ser du hur mycket folk det är här? Kolla genom stängslet. Mannen. Eller folk och folk. Folk och fä. Nu orkar inte jag. Inte jag heller. Okej. Det brinner där. Jaha, du menar så, ja. Ja. Jävlar. Det är gött när man plockar upp zombieben bredvid en powerbar. Bara, ja, jag äter den här då. Extra protein. Åh, vi har en creeper här, tänkte jag säga, men en screamer. Ah, men sluta pussas! Ah, jag är slämmig och död. Hila. Jo, jag har ingen... Jo, där hade jag... Jag såg hur du bara ramlade i baks. Och jävlar, kommer du här? Fan, har ni kommit för att träffa mig eller? Fan, träffa mig till svipet. Ja. Jaha, hon ligger ner och skriker den jäveln. Dräparna då? Ja, nu är hon dräpt. Thank you. Loot. Så. Out of ammo, det var det tråkigaste. Aj. Jävlar vad det är nu.
Jag har fortfarande en, vad heter det, special ability att använda, men... You never know when you're gonna get this. Jag använder den nu, jag är dum i huvudet. Jag skulle heala och den jäveln sitter bredvid H, du vet. Det är ju G. Jag har en special, ability, men jag ska vänta med den och så använder den på en zombie. Fan, vad trött jag blir i huvudet. Sandiga nakna zombies, let's go. Okej. Åh jävlar! Det var en fälla där. Vi får gå in här ändå. Fanns det vatten? Jag tog vatten. Skulle inte vi till höger? Jag vet inte, men gott om folk om. Den här questen var klar här. Nu är det take the final section of the quarantine. Men det får vi göra i nästa avsnitt. Glöm inte att lämna en fet tumme upp ifall ni vill se mer zombieslaktarspel här på kanalen. Glöm inte att kommentera, prenumerera, kika i morgondagens avsnitt. Så ses vi helt enkelt där. Ha det bra! Hej då! Hej då! Pig. Whip. Pig. Whip.